Då är vi på älgsafari faktiskt. Eller älgpromenad hette det egentligen. Ja, det ser jag en. Kolla! Det är en promenad på cirka 15 minuter. Ja, det är ju helt klart lite skillnad att ge sig ut i det här vädret. Men det är väldigt fint. Jag tror att vi kommer få det jättebra i helgen. Det är ju, vi har passerat 9 år. Och det är, tror jag, den 4 januari. Vi har varit sjuka hemma. Skulle ha åkt egentligen som igår, men vi blev så sjuka. Och Patrik, han har ju haft en man cold, så att han blev ju extra sjuk. Och jag tror nog att det är så att när man blir förkylda, då är kanske inte bara gnälliga. De är nog extra sjuka. Tror jag. Så det är min förklaring. Nu ska vi köra ut bilen nu i garaget och så ska vi åka iväg. Kör nu på de största vägarna som finns, så att inte hamnar i snödriv. Det är svårt att komma runt den andra vägen. Man ska köra över den här. Ja. Då så. Ja, det är det av. Ja, men det är lite spännande. Idag är verkligen snöväder alltså. Så vi ska testa lite hur bilen Klarar det här. Ja. Vi har ju vinterhjul givetvis, men vi har också dubb. Det styrar vi direkt. Halt är det, men jag tror, tar man det försiktigt så ska det gå bra. Så ska det gå bra. Vart är vi på väg idag då? Jo, vi har ju snackat om det lite, men det är Rågården heter det då. Det ligger utanför Falköping. Och det är en gård som tydligen ska ha restaurang. De har haft julbord och grejer, har jag läst. Nu är vi efter jul, men de har lite sånt. Och sen har de massa djur tydligen då. Älgar och annat. Jag vet inte vad det är mer, men det var massa olika. Jo, det var såna här... jag vet inte om det var bufflar. Bufflar? Nej, det var några andra djur i alla fall. Jag vet i alla fall det var älgar. Det blir lite roligt att se om vi ser lite älg och sånt. Ja, som ni ser är det väldigt vintrigt. Det är inga problem att köra ändå, så här, man får ta lite lugnt bara. Så funkar det bra. Det är ganska mysigt att köra. Ja, det är mysigt att uppleva det här landskapet. Ja, det är det. Gråa regniga som har varit flera månader nu. Vi har i alla fall mött en husbil. Ja, vi har mött 2 faktiskt. En kunde vara den första jag letade och sen en dag också. Så det finns några som är ute och kör. Vi rullar 80. Känns som en bra hastighet. Vi har ju skaffat lite grejer innan här på Över då. En snöskyffel gjort. Portföljbar variant. En liten grej då. Men i alla fall så man har med någon form av skyffel. Det kan vara bra när man är ute i det här vädret.
Sen även en borste med isskrapa också. Så vi kan borsta av snö. Så är vi lite preppade i alla fall. Det vi saknar faktiskt, det är ju såna här nät eller så att sätta runt hjulen för om man kör fast. Det finns ju ganska smidiga såna här grejer att sätta på. Ja, det borde vi ju haft egentligen då. Med tanke på att vi faktiskt har kört fast några gånger. Ja. Sand och gyttja. Gyttjan är ju... Vi har inte provat att köra fast i snö än. Nej, det har vi inte. Men vi borde faktiskt ha skaffat sådana. Ja. Oj, här har vi vänga. Nej, vånga heter det. Nej, men det borde vi ju ha. Sådana snö. Preppade för snö. För mycket snö. Ja, men det får vi ta och fixa. Klockan är nu 12:48. Så cirka 20 minuter kvar. Men vi kommer till älgarna. Ja, det blir ju kul. Men ni får se en mule närbild. Kan man ju det? Ja, jag vet inte hur tama de är. Men... Jaha, du menar så. Nej, men det, du menar att det är en älgpark där? Ja. Ja, ja. En inhägnad älgpark. Ja, och det... andra djur också. Det är någon form av... ja, vad heter de andra? Inte bufflar, men så här stora bisonoxar eller någonting. Okay. Det kommer bli spännande. Det är kul. Det ser nu ut som att det blir mer och mer vintrigt runt om här. Ju längre upp vi kommer. Märks. Längre upp då. Vi är ända upp i Falköping. Ja, visst. Det är riktigt. Ja, men vadå? Vi har ju kört från Alingsås. Det är ju långt. Det är riktigt långt norrut. Kör in här med några. Nej, inte än. Ja, vi ska in här. Ja, men vi ska inte in här direkt. Alltså. Ja, det är inte mitt fel att vi körde fel. Nu ska du snart svänga höger om det är plogat. Här kan vi backa runt. Så slipper vi köra längre in på det här. Ja, okej. Här backar vi in. Men du kan köra in här och köra runt. Så kommer vi fram precis här borta. Men du kan också köra in där borta och köra runt. Stäm du. Det ser lite läskigt ut. Ja. Sväng då åt vänster in på. Du kan åka över Lillegården och servera vägrutan belägg. Här står det. Frågan om vi ska gå in och kolla om det verkligen står det står. Okej. Nu ska han backa. Nu blir frågan. Nej. Kommer de förbi dig där nu eller? Alltså, jag ser ju ingen bakåt. Liksom. Jag ser inte att det står någon bakom. Ja, det står ingen bakom, men du kan... Sådär. Om vi ska rulla in där så får vi backa undan istället. Jag behöver ringa dem lite. Ja. Telefon. Han kör in. Ska vi se vad som händer med honom. Kolla du, ser du att vägen går ju där? Ja.
Okej. Ja, men då försöker vi göra det. Toppen. Tack så du ha. Hej, hej. Vi kör då. Inga problem alls. Bara köra ner. Vi se vad det innebär då. Så vägen är någonstans liksom till restaurang. Eller ser du det själv? Mm. Det är spåren här. Att det var vitt. Ja, okej, du var jag själv Där följer jag hjulspåren som han körde innan. Kommer utanför så är det ju ett vitt av oss. Ja. Var är själva ställplatsen? Jag vet inte, du får gärna kolla nu här. Ja, okej. Jag har Jag ingen kollar aning. för fullt, jag ser Ja, det liksom inget. Du var där inne. Vi är framme på gården ens, eller? Nej, men det är en bit kvar, sitter här. Det var ju kanske inte bästa vi gjort. Vad heter stället då? På gården. Frågård. Shit. Alltså du håller ju lite mer. Det är typ bara inga problem, säger hon. Så att... Står de och Om 200 meter sväng åt höger in på Åkerbrågården. Därefter är du framme vid ditt mål. Vad ska jag köra nu? Köra rakt eller svänga? ska svänga höger. Jag ser ingenting alltså. Nej. Du ska fortsätta där. Häråt. Ser du? Där, vänster. Ja, dit upp. Ja, du ska svänga vänster. Varför står det ställplats där då? Vi söker. Var ser att det står ställplats? Inga problem. Men är det här Brågården? Ja, det är det. Det är den här elgården här. Liksom. Men vart man ska köra. Lite sjutton. Så här ser det ut på kartan. Ser du? Du ska bort en bit där. Du får köra ner där. Det är i alla fall en gård. Ja. Här borde vi kunna i alla fall vända. Så kör ner där. Det verkar ju vara en väg här ändå. Ja. Där. Ja, men kör inte för långt här nu. Vägen är där. Följ vägen 1 kilometer. Ställplats, laddstolpar till höger. Ja, men kör då. Kör inte för långt ut nu bara för att du är rädd för den där kvisten. Där har vi en skylt. Nu ser vi. Inga tassigt. Det är inte ofta du säger så. Oh my god. Vad är ställplatsen Det är så, där ser du skylten och det måste vara där borta någonstans. Inga problem. Okej. Inte vad ni är vana vid, men... Kom ihåg att du inte kan sitta och vissla nu då. Okej, nu har vi... Ja, det var inte helt lätt, men vi har hittat en plats. Vi ska stå där. Bara ringa Patrik. Vad kallt det var. Fy, vad kallt. Ja, hör du mig bra? Okej. Yes. Du kan köra en halv meter till. Vi sticker ju... Stopp! Vi sticker ju ut rätt långt i vägen.
Ska... Det är en ställplats här. Ja. Och inga problem. Okej, det här blir bra. Nu står vi här. Ja, nej men de kommer ju förbi här. Kan vi spela paddel om vi har lust, men det har vi inte lust med. Lite skönare när det är 30 grader tycker jag faktiskt. Men du, innan vi ställer ner de här stödbenen nu då, så ska vi sätta på motorn igen. Ja nu. Ser den här... Den ja. Nu vänder vi på fläktsystemet. Jag tror vi ska ha den. Vi kör också med. Tror du? Nu blir det ju enorm värme här direkt. Ja, skönt. Okej. Jag Men måste nu läsa på om den lite grann. Så tar vi... Varför gjorde du sådär nu då? Nu gjorde vi det för att det inte ska komma in kyla här. Nu stänger vi. Det är ju när man kör cirkulation, när man värmer så får man in frisk luft hela tiden. Men nu sätter vi den så att luften bara går runt. Inneluften går runt. Ja. I en personbil så är det så liten yta. Men här är ju en enorm yta här som jag tror inte man behöver ha in. Så jag tror på vinter kan man nog köra med den ibland. Mm. Men jag ska läsa på om det. Men nu fäller vi ner stödben. Ja, det gör man alltså innan. Precis innan man stänger av så trycker man igång den. Och sen så kan vi sätta på det här vintertäcket också då. Nu har vi alltså kört ner till ställplatsen och vi ringde dem innan. Inga problem att köra ner. Nej. Vi har alltså kört på små grusvägar. Man såg inte vad vägen var. Det var skitläskigt. Allt var bara vitt. Så att jag känner mig nöjd att vi tog oss hit. Hur känns blodtrycket nu, tror du? Ja, jag ska inte mäta det just nu tror jag. Så ska vi hoppas vi kommer ut här imorgon va? Ja. Jag ska ha solglasögon på typ när vi kör ut här. Ja, vad skulle du ha, sa du? Solglasögon eller något. Jaha. Så jag kan se... Så du kan se ordentligt. Ja. Vi ska se några älgar sen också, det blir kul då. Mm. Just nu vill jag bara få upp värmen och Äta lunch. äta lunch. Då är vi framme. Nu ska jag sätta upp det här vintertäcket. Vi har visat förut hur man ett sånt här vintertäcke, hur det funkar i våran bil. Och det är så att man kan ju sy ett sånt här själv. Det finns sånt här tyg att köpa och sen kan man fästa kardborreband. Men vi har en specialare i våran bil där man trycker fast dem med tryckknappar. Så nu ska du få se hur det ser ut. Tänkte jag, så se om jag lyckas få till det här på med kameran och allting. Så här ser det ut då. Nu vände jag fel. Ursäkta krånglet här. Men faktiskt väldigt skönt med det här vintertäcket. Nu har vi satt på. Det gjorde vi den här manicken med fläkten då. Ord. Det är inte så lätt ibland. Lite småkrångel håller jag på med nu. Där har ju täcket har ju då tryckknappar som är färdiga. Och jag tror inte egentligen att det är något problem att bara fixa något täcke där man sätter dit kardborreband. Jag tror att det är något, går alldeles utmärkt att göra. Jag har till och med utskuret här för ratten. Där har faktiskt lossnat. Vi ser. Det är ju ett kallras här framme. Kallraset blir inte lika efter att man kör den här fläkten.
och vänder på fläkten så att säga. Det sista man gör innan man stänger av motorn så ska man sätta på den. Men det hjälper faktiskt mot kallraset. Men nu kör vi den här också. För att vara helt preppade. Jag vet inte hur kallt det kommer bli i natt. Så. Perfekt. Väldigt bra. Nu håller Patrik på och skottar här ute. Vill du visa den där lite grann eller? Du kan ta och visa själv. Ja, min nya snöskyffel. Jag vill inte gärna ha dörren öppen nämligen. Snyggt. Välkommen till Arnstans husbilsresor. Det har vi glömt att säga. Det säger vi nu. Och jag har inte förberett någon som helst pynt i husbilen. Det är ju 13-helgen och då tycker jag att det är helt okej. Nu, kolla, vi har lite julpynt kvar. Men annars så tycker jag att det är liksom dags för de här pionerna att åka fram. Det gör väl ingenting. Det är inte så noga. Tycker jag. Men där ska vi se om den får den att funka. Såna här grejer har vi köpt flera stycken. Och vi får dem sällan att fungera. Nu kan det ju vara så att att det är så enkelt så att batterierna är slut. Men det kanske inte är så. Men jag ska byta batterier får vi se om det får att funka. Det räckte med att byta batterier helt enkelt. Skönt. Det är ljust ute men vi sätter ut den här ändå. Eller inte ut. Vi ställer fram den ändå. Nej, det är ingen lek ute, det är det inte. Det är ju inte bara liksom att köra iväg i det här vädret. Det är inte. Vi ser vad vi har. Vi har ett 13 ampere. Då ska vi göra lite lunch, tänkte jag nu när vi har kommit fram precis. Och då tar vi fram lite rester ifrån helgerna. Vi hade lite färsk pasta i kylskåpet. Kör lite såna här körsbärstomater, lite matlagningsgrädde, citron och räkor. Så gör vi en liten pastasås. Och så lite parmesan, ost uppe på det. Tror att det blir jättegott med lite persilja ovanpå också. Det kör vi idag. Lagom eller? Det blir nog lagom. Ska vi inte ha något mer ljus eller? Vi tänkte att vi skulle gå på någon sån här jakt. Jakt på älgar. Någon älg eller? Nej. Direkt hus där som är konstigt. Ja. Eller har det rasat? Jag tror att den ska vara så. Känns det som. Om du tittar på fönster så är det alldeles snett. Vilket håll tror du är bäst? Om man ser det finns en sån här informationstavla där borta. Ska vi inte kolla där? Och gården är där i alla fall. Med parkeringen och det var ju där. Ja, jag går bort dit. Ja. Den går runt ett par. Husbilsparkering, ställplats, fondmobil. Så här ser det ut här då. Här är själva, där Patrik står så är det en plats. Och så är det en plats där och en där. Och så är den vi har. Så 1, 2, 3, 4 platser. Det ser man på kartan här också. Står det något särskilt här? Vad kostar det?
Vad kostar det? 180. Med el. Så vi går dit borta först. Ja. Här har de typ någon maskinhall med trehjulingar för ungdomarna. Paddelbanan är slightly övertäckt med snö. Här kan man alltså gå in. En älg- och hjortpromenad. Då är vi på älgsafari faktiskt. Eller älgpromenad hette det egentligen. Ja, det ser jag en. Kolla, det står. Det är helt otroligt att vi inte räknar med, va? Nej. Älghotellet har vi här. Nu går vi dit. Vi måste, och där är en till. Är där en till. Vi går där. Har du har kameran med dig så vi kan ta kort med älgarna i bakgrunden, va? Hej! De måste väl vara vana vid folk. Hej! Hej! Hej du! Så nära en älg har jag aldrig varit. Okej. Wow! Hej du! Hjälp! Jag har aldrig varit så nära en älgunge. Eller en älgkalv. Fantastiskt. Hej! Oj! Wow! Vad fint det var! Hur många ni är? En familj. Här borta står hjortarna och klämmer. Ser man skillnaden liksom hjort och rådjur? Att hjorten har som ett McDonalds M i rumpan. Men rådjur har en vit fläck. Helt vit fläck. Ska se vad det står på den här informationstavlan här om de här. Det står säkert någonting om de här också. Vad sa du? Det är bison också här. Känns inte så svenskt om man säger. Vilka djur alltså. Jag ser om jag kan komma lite närmare. Står man vid en pusselplats då måste man ju... Det ska du få med den. Jag vet inte. Det kommer inte se, det syns ingenting. Men puss då.
Det syntes innan. Det var stängt vintertid. Café och restaurang. Om det nu är restaurang också. Det är det säkert, va? Ja, just det. Huset. Det är skönt att gå in och värma sig. Ja. Ja, gå in nu. God morgon. Nu har vi vaknat och ätit frukost och ska åka vidare. Vi har haft det jättevarmt och skönt i bilen. Nu tog gasolen slut här på slutet så att det varit lite kyligare på morgonen. Men när vi bara bytte tur så är värmen igång igen. Vi fick ju liksom stötta upp. Vi står ju på el men vi fick stötta upp med gasol. Och nu har de varit så snälla så de har, inte säkert inte alls för våran skull, men de har plogat här nu. Så nu ska vi se så vi kommer ut härifrån. Jag tror det går bra. Vad tror du? Jag hoppas så. Igår var det väldigt svårt för allt var vitt. Ja, jag såg absolut ingenting. Vitt idag då. Men det ska nog vara bra. Jag har grannar. Haft grannar under natten. Det är en plåtis. Vi gissar att de ska till samma ställe som vi. Det kommer gå jättebra. Den här första kurvan gick ju bra som helst. Ja, det ser man. Idag ser man lite bättre. Det blir så ljus. Man ser lite bättre med ljuset tror jag. Vilket vinterlandskap. Ja. Hej då Myrgården. Myrgården också. Nu har vi varit i Stenstorp på Ericssons husvagnar och husbilar för deras event där. Jättekul! Verkligen. Mycket kött om husbilar och resor och garage och 2026 och ja. Allt möjligt. Jag har inte pratat med vattentankar, gråvatten. Ja, nej, men det var kul. Det var roligt. Det var ganska mycket folk också tycker jag. Det var väldigt mycket folk där inne. Och flera som kom fram och pratade. Det var ju flera också som kom med förslag på resor. Till exempel i Norge. Men även runt omkring i det här området runt Stenstorp. Runt hela det här området av Sverige. Men de anteckningarna jag skrev ner, de har inte jag kvar. Jag vet inte var de tog vägen någonstans. Så jag har inte dem. Det var ju något uppe i Norge, Norrström, Silverström, Silsalt, vad den heter. Silverfallet. Silverfallet. Ja, men det var något i Norge också. Ni som ser här, fyll gärna, snälla skriv till oss vad det var för ställen som ni tipsade om när det var jättesnabbt. Men nu ska vi åka vidare till en annan ställe, alltså i alla fall se ifall vi kommer upp för backen. I Mössebergs camping. Mösseberg, känner till Mössebergs kurort. Jag tror att den ligger där närheten, skulle jag tro. Så vi åker upp och testar det. Får se. Vi kommer dit. Yes, let's go.
Okej, vi kommer inte upp för backen uppe mot Museberg. Det är glashalt. Bilen slirar rejält. Så vi får hitta på någonting annat. Återkommer. Ja. Vi tänkte så här att vi får helt enkelt säga hej då. Tack för den här gången. För att, väldigt vad ljust det var. Så. För att vi försökte ju åka upp för den här backen vid Museberg. Det var glashalt, vi kom inte ens upp. Sen försökte vi med Huttla gård och de hade inte plogat. Och det är glashalt överallt. Och massor med snö. Så vi åkte hem. För vi behövde också ha en elplats eftersom det räcker liksom inte med gasolen riktigt. Utan vi behövde, eller gasolen gör det väl säkert. Men vi ville ha en elplats och förstärka med gasol. Men där står han och fryser från någon jacka. Men vi åkte hem. Så vi säger hej då istället, så ses vi i nästa film. Hej då! Patrik! Kan du säga hej då? Så. Hej då!